Vissa jobb behöver man bara 2 stycken för att göra, som det här. Jag ska montera ett par dubbeldörrar uppe på loftet i ladugården. Och eftersom jag inte har några andra fönster på den här väggen, så jag har valt att ha helglasdörrar. Och vad jag inte tänkte på när jag beställde dem var att de väger ju ton, eller rättare sagt ungefär 70 kilo styck per dörr. Och det är 2 dörrar, så det första problemet var att få upp dem till loftet. Det löste vi på 2 man med hjälp av en pirra och drog upp dem. Nu är nästa problem att montera dörrarna. Och då är det så att det hade varit enklare att montera dem utifrån ifall jag hade haft en balkong att stå på. Men nu finns det ingen balkong och då ska vi montera dem inifrån istället. Vi har satt på 2 stycken tvärribbor för att se till att dörren inte ramlar ut. Vi har alltså dörrarna monterade i ramen och sedan så kommer vi att skjuta ut ramen mot de här träribborna som sitter där. Vi får se hur det går. Det är lite pill, men jag tror att det kommer att bli bra i slutändan. Vi får se hur det går. När man beställer dörrar eller fönster så gör man det efter så kallat modulmått. Det vill säga du bestämmer hur stor öppningen är och sen levereras dörren eller fönstret i en ram som är något mindre än det. Det är för att du måste ha någon eller ett par centimeter till godo på varje sida. För att dels för att kunna dreva, det vill säga kunna stoppa i isolering så det inte drar emellan. Och dels ska den ju kunna passas in så den sitter exakt i våg och i lodrätt på sidorna för att den ska kunna öppnas och stängas lätt. Innan man lyfter in ramen i dörrhålet så måste man förbereda genom att till exempel vika in och fästa ångspärr och vindskyddspapper så att det är helt förberett för dörren. Dessutom är det viktigt att kolla speciellt i underkant att det är helt i våg och det inte är några konstiga gliper upp eller ner. För att det är betydligt svårare när dörren är på plats. Point of no return är när man skär upp vindskyddspappen. Sen kan det ju regna och blåsa rakt in på spångolvet ovanför. Så när vi skär upp den nu så måste vi få dörren på plats. Vet inte varför jag kommer att tänka på Lasse Åbergs Snow Roller. När man skär upp vindskyddspappen så gör man det, jag kallar det vindskyddspapp även om det numera är en vindskyddsrev. Så skär man upp den så att man har så pass mycket marginal att du kan vika den in och fästa den runt regelstommen. Det är för att du ska kunna lägga den omlott med ångspärren och få det helt tätt. Balansera på den sidan där du tar bort det första. Normalt så sätter man ju fast dörrramen först och justerar in den så den hänger perfekt utan att ha dörrarna i eftersom det är betydligt lättare. Men eftersom vi inte har den möjligheten, vi vill inte gärna försöka lyfta upp de här dörrarna på en byggställning och hänga på dem, så sätter vi dörrarna först och sen skjuter ut den. Det är lite knepigare, man kommer inte åt lika bra när det gäller att justera. Men tanken är att vi ska sätta den så bra det går och ska man sen justera den så kan man göra det, finjustera i efterhand när balkongen är på plats. Men då är frågan, kan vi hasa ut den i nerkant först? Ja, försöka. Det sitter fast på mitten så det som. Jaha, jag har inte fått upp den där kanske. Ska vi försöka lyfta i stropparna en liten bit? Ja.
tror den kommer upp, men jag är inte säker. Nej, vi försöker med ledkanten först. Hur mycket glapp har du mellan posten där och... Rätt mycket. Då försöker vi ta den lite åt ditt håll. Det var lite mycket. Ja, jag tar tillbaka lite. Så. Går den in emellan? Det tror jag. Du kan bara kolla höjden där uppe så det går fritt. Den är precis. Ska vi försöka få ut den längst ner då? Ja. Ända ut. Och det nu ska gå till. Frågan är om man skulle hämta någon kofot eller någonting och funkar bättre med en sån här. En kofot hade varit effektiv, men samtidigt kan det lätt bli lite elak mot dörrramen och materialet. Så jag testade istället med att använda en liten bit USB-skiva. Och det fungerar rätt hyfsat det också. Och man löper mindre risk för att skada någonting. Är den snart ute vid den yttre tvärslån där? Ja. Jag är inte uppe på den än tror jag. Ja just det, jag ska ut en bra bit. Ja. Nu gick det inte med den. Jag var uppe på den här så kanske går att... Ja, jag tror jag får ta det där sen det är min tur. Det var ju som en dans. Vänta lite. Ja, nu ska man veta var den ska vara också. Ja. Går den där in under där fortfarande? Gör den bra? Precis. Nu ser jag ingenting. Nej. När dörren är på plats så fäster vi den tillfälligt med beslagen. Och sen kan det stora projektet gå igång. Det är att man ska få den exakt rätt. De här beslagen vi använder, det är ju sådana som man använder för att kunna justera i efterhand. Du justerar med en vanlig blocknyckel från insidan. Och sen är de fästa med en skruv rakt igenom så det går att justera åt båda hållen. Det är det som är det pilliga jobbet med att montera en dörr. Och vi arbetar så att vi riktar in så att vi har först botten, tröskeln, alltså så den ligger absolut i våg. Och därefter så riktar man in, går man runt dörren så man riktar in den ena sidan, ena dörrkarmen så att den är perfekt i våg, ovansidan och sen den andra dörrkarmen. Och hur man skruvar på flera sidor samtidigt så rör det sig fram och tillbaka hela tiden så att det påverkar vartannat. Särskilt om man monterar dörrramen separat så måste man vara väldigt noga med att diagonalmåttet är exakt lika stort på båda hållen så att dörren sitter rakt. Sen var det dags att ta av sig säkerhetsbältena, testa att dörrarna går att öppna ordentligt och till slut dra fast karmskruvarna ordentligt med skruvdragaren. Man kommer åt när dörrarna är öppna, det gjorde vi inte tidigare.
Prenumerera gärna för fler filmer från landet och tumme upp om du gillar vad du ser.